Ja, det kan jag. Och hur gammal? Han är 5 år gammal. 5 år. 5 pigga år. Yes. Mm. Vackert pool i huvudet. Med mörkbruna ögon. Lagom stort. Ett typiskt litet huvud till kroppen. Lagom hals. Står väl på sitt framställ. Fin benstomme. Stram rygg. Jaha. Idag. Ja. Och 45. Jaha. Ganska bra, ja. Faktiskt. Hur många säger att han är kvadratisk? Ja, men många. Ja, det är bra. Ja, då har man uppfattning, ja. Rätt. Kvadratisk hane på 45 cm. I manköjd. Det är ingen som har mätt honom förut, så det är spännande. Ja, men det är precis. Spännande alltså. Står väl på sitt framställ med samlade tassar. Fin längd på korset. Lätt sluttande. Ger bra fäste för muskulatur. Välmusklad. Med ett lätt sluttande långt kors ger bra fäste för muskulatur. Lång bröstkorg och ett kort ländparti. De presenteras i en mycket välskött päls med struktur. Med korrekta snören ända ner på tassarna. Då får du se honom upp och ner. Nej? Ja, vi tar upp och ner. Ja. Och så en liten rulla. Han bär sig ut mig. Han rör sig med kort. Balanserat steg. Full av kvalitet. Ja, precis. 734 får du, excellent. Tusen tack för CK. Hanne och även Birr. Gratulerar så mycket. Tack så hemskt mycket. Och jag har en pumi i ungdomsklassen nästan, så jag kommer. Jag ska bara byta hund. Vad kul. Så här mycket längre. Och då ska vi ta in unghönshannar 735 och 736. Det var inte bäckar. Jo, jag vet. Så vi stressar lite. Nej, den är inte. Ja, sorry. Men den hoppar inte. Så gillar jag. Men den är för lång. Nej, men tack. Det är bra, vi tar ett.
Köttbullar alltså. Köttbullar är bäst. Ja, precis. De älskar att äta köttbullar. Nej, men. Kortsamlad. Kortsamlad. Hur gammal? Han är 1,5 år. Ja. 1.5 years. Korrekt ovalt skallparti. Som endast lätt väl på skallen. Passande nosparti. Stora tänder. Det är okej. Väl ansatta öron. Som bärs. Hög och lätt övertippade. Raka framben. Korrekt vinklad. Samlad kropp. Konstig grej. Ja, det var en konstig grej. Det är kroppen. Det blir mindre och mindre. Så. 44,5. Ja. Det är bra. Ja, det är perfekt. Ja, har en pinlockig strävpäls redan idag. Mm. Med ett lätt sluttande kors. Så, det är bra. Vi kan ta den fram och tillbaka. Oj, så glad. Spänstig, Anne. Oj, det kastar köttbullar då. Tackar! Yes, excellent! Hur gammal? 1,5. 1,5, va? Rejält kroppad hane. Säg du, hej. Utmärkt med könspräglat huvud. Med lätta kinder. Fin balans mellan skalle och nosparti. Vad gäller längd? Nej, det är så farligt är det inte faktiskt. Ja. Nu är det lite fjantig faktiskt. Mm. Korrekt i munnen. Lagom hals som nu kan bli något torrare. Utmärkt vinklat. Framställ. Du får lite mera stöd för armbågarna. Samlad kropp. Låga hasor.
vet att han är ju större. Men han är inom gränsen. Han är väl ett gränsfall skulle jag vilja kalla det. Ja. Men han är inte färdig än i vinklarna. Nej. Så att han kommer nog sjunka ner lite grann. Men han är kvadratisk, på vilket är ju en grund. Precis. Ja, så är det. Sen kan vi ha lite överseende med vissa saker då, naturligtvis. Så du kan ta honom fram och tillbaka. Låga halsor. En fin lockig päls. Det rör som ett kort. Det är 47 centimeter. Välplacerade öron som är väl övertippade med nedvisade. 47, ja. Ja, så ni får 736. Ja, det är bra. Excellent. Så, ska ni ta dem runt. Vi tar ett varv runt, varsågoda. Man behöver utveckla rörelsen. Ja. Så är det 1 och 2 och det blir ett CK. Grattis. Lars 735 vinner med CK. 736 2. Ja. Vi vinner på klassanden 737. Hej, vi tar en liten runda först. Hur gammal är jag? 5 år, ja. Nästa vecka. Ja, okej. Okay. Lite festligheter nästa vecka då? Jajamensan, inte så lite. Nej, det är klart. Samlad 5-åring. Det gäller proportionerna. Kraftfullt skallparti. Som har lätt vällning på skallen. Fin balans mellan skalle och nosparti, korrekta käkar, stora tänder. Samlade tassar. Medel, fin benstomme. Lite fallande kors. Påverkar vinklarna i bakstället. Utmärkt bredd på låren. Eller utmärkt bredd i överländen. Så, den håller jag på. Inga problem. Så. 45,5. 45,5. Och du har honom fram och tillbaks. Finlockig päls som är tillräckligt sträv i strukturen. Placerade öron, men vill se dem bättre visade.
Så, du kan ta en liten runda till. Bär sig väl med ett kort steg. Något instabilt. Excellent på kvinneklassen. Veteran 738. Så, vi tar ett varvrum. Varsågod. Ja, då blir det fest. Mm. Man får fira alla födelsedagar nu. Samtidigt. Ja, hela tiden. Måste man, man blir gammal. 11-åring. Utmärkt storlek. Mycket vackert huvud. Tillräcklig längd på nospartiet. Och vackert huvud. Stora tänder. Ja. Det saknas någon i ålderskösten. Precis. Mycket bra vårt längd på bröstkorgen. Fast, fast över ländpartiet men välmusklad. Kort. Ländpartiet. Låt den sätta hasor. Stram rygg. Utmärkt strävhet på kroppen, på den finlockiga pälsen, som är jämnt mörkgrå. Absolut.